Lars Pettersson. Jag var dålig på det mesta. Eller min pappa sa redan som liten till mig: Du är axlabred som en snok, spets i röven som ett havrakorn och inte ett dugg stark. Och det är väl lite där jag ligger någonstans, kan man säga. Han var så jävla match. Han var bara wow, snygg, trevlig, bara muskulös, bara wow, wow. Att det är just ni käringar som har gjort oss såna här. Jo då. Innan vi träffar er så är vi lite halvfräcka, va? När ni tar oss till Dressman. Och det är väl så nära en kemisk kastrering man kan komma, är det inte det? Vi får vett nog att hålla in magen igen och det såg gott blodkärl i ögat varenda gång så ska den fan in. Wow, han där borta med rajs och schnauzer skulle man gränsla i eftermiddag.